Så det är väldigt svenskt att klaga på vädret men jag måste klaga på vädret. Okej, okay? det fucking blåser varenda jävla dag. Vi är fångade av en stormvind, vi hörde vindarna viska, det är fucking över, miljönförstöringen har tagit över, Greta Thunberg hade rätt. Men det är lugnt, okej okay? det är lugnt. Varför villar man inte när det blåser? Det är klart det är ju jättenice, jag menar. Man vill gå ut med en hatt och man vill att den ska flyga av på en sekund. Man vill ha en luva på sig och man vill att den ska åka bakåt så man ser ut som en fucking idiot framför alla människor. Det är exakt det man vill. Man vill ha en mössa som glider sakta uppåt och sen ramlar bakåt så man ser ut som en skater från 90-talet. Det är jättebra när det blåser så här mycket. Det är helt naturligt också. Vilket vinterväder! Det är redan vår enligt fucking meteorologerna. Om det håller i sig så här varmt Framförallt i Skåne, då är det vårförklarat. Grattis, det är vår! Och sen kommer sämsta sommaren ever för att vi hade sämsta vintern någonsin. Och det är jättebra. Men vi har lösningen på det dåliga vädret, okej? Okay? Vi ska höja ICA-kassarna. Och coop alla plastkassar i matbutiker, till 7 kronor styck. Då kommer vi rädda miljön. Vi har ju så stor impact också i Sverige, men menar vi har ju 10 miljoner invånare. I ett helt land, det är så mycket New York är en stad med 10 miljoner invånare och Paris har ungefär 10 miljoner, mer än 10 miljoner invånare. Så det är nice, okej? Okay? Vi har så stor inverkan så vi höjer priset på kassarna. Det är bara en ursäkt att de ska tjäna mer pengar, okej? Okay? Och gissa vad? Alla matvaror är redan inmärjade i plast. Okej, okay? det är hur mycket plast som helst runt om i butiken, men ICA-kassan, om vi höjer dem och sen minskar produktionen, då är fucking lösningen här. Vi kommer få ha vindarna viska vårt namn resten av vårt liv, okej? Okay? Den viskar typ ah, ni människor kommer dö ut snart!” “Åh, oh, ni är ett steg närmare!” “Nu kommer vindarna, med budskapet “Mänskligheten kommer dö!” Men då blir alla hippis glada, alla djuraktivister, “Människan förstör alla djur på jorden”. Vi kommer förstöra allting på jorden, inklusive oss. Bye, bye, äppelpaj! Ingen mer äppelpaj heller, bokstavligt talat, det är fucking över! Och det är en tragedi! Så man måste gnälla över vädret, jag är ledsen. Jag kan inte vara kapten Positiv för den här båten håller på att sjunka. Okej? Okay? Den sjunker aggressivt. Det är väl en Titanic, då, De bara det den kan aldrig sjunka. Två och en halv timme tog skiten att sjunka, två, 40, två timmar 40 minuter någonting. Men den här båten även sjunker mycket snabbare, det är typ en timme. Så man måste gnälla, okej? Okay? Man måste vara med, okej, okay? öppna ögonen. Och på tal om öppna ögonen, det där jag ska snacka om idag i utterkast. Episod 139, glömde säga det, det är Hype. 139 episoder. Och vi ska prata liksom eh, utplåning, fast det här är mer en oseriös nivå. Jag jag ska prata om coronaviruset, och jag ska prata om folk som inbillar sig saker. A.k.a. de som är hypokondriker, eller de som har hälsoångest. För att när man kombinerar ett virus med det, då får ju folk panik och sen blir det kaos i samhället. Jag tror de flesta vet vad coronaviruset är. För det första så är det döpt från den grekiska kronan, vilket är kronan i sig. Och de hittade det först på 60-talet och gissa vad, inte en jävel sa ett skit. De bara, Nej, det är virus här. Ja vi går vidare, det är 60-talet, vi ska ha topphats, vi ska våldta vår fru. Vi har inte tid med det, vi ska jobba i fabrik 16 timmar om dagen. Det är fuck, skit i viruset. Sen var det helt dött med viruset. Och nu har det kommit tillbaka en muterad version av coronaviruset. För att det är egentligen en muterad version av det här viruset. För det är så virus funkar. De poppar upp lite då och då, och så är de mer muterade och mer anpassade för att döda sin måltavla. För det är hela poängen med ett virus. De övertar en biologisk host, och hela målet är att bryta ner hosten så effektivt som möjligt. Och ifall det här går ett helvete så kommer de tillbaka starkare. Det är lite som när man bryter ner muskler för att bygga upp dem starkare. Det är lite samma princip. Virusets enda mål är att liksom utplåna sin host. Vilket är tragiskt, okej, okay? men... Coronaviruset är inte en stor grej som alla försöker få det till. Kommer ni ihåg typ svininfluensan och galna ko och fågelinfluensan? Nej, ni har glömt bort dem, okej? Okay? För att det är samma fucking princip. Alla sket i byxorna, 2010 tror jag det var, när fågelinfluensan kom. eller bara ja, okej. Okay. Dags att sälja min nymfparakit, dags att slå ihjäl min papegoja, för nu är det fågelinfluensan som gäller. Jag ska vaccinera, jag ska gömma mig. Oj, typ 600 per dog. Nice! Mer personer har fan dött när de går till brevlådan, de trampar snett och de slår huvudet i brevlådan och sen stendör. Varje år så är det många, alltså det är tusentals människor i världen över som dör av en vanlig förkylning. Och coronaviruset är liksom en förkylning på steroider. Det har samma symptomer och i värsta fall kan man få lunginflammation. Och andra djur som påverkas, som höns och sånt kan också få lunginflammation. Men kor och grisar de får oftast diarré liksom. Så det är egentligen ett starkare virus och de flesta dör inte. Vi har haft över 1500 dödsfall. Vilket låter mycket så, ah, men 1500 är det är mycket. Nej, det är inte mycket. Det är så många människor som dör varje dag av allt möjligt bullshit. Och det är större chans att man dör av någonting annat. 1500 är inte ett jävla skit. Okej, okay? det är ingenting. Men såklart så ska man skapa panik i media, man ska skriva om, ah det är viruset här. Okej, okay, det har kommit till Europa också. Det har kommit till Europa. På tal om komma till Europa, liksom. Det var ju någon 80-plussare gubbe som dog i viruset. Jag tror det var idag till och med, för nio timmar sedan tror jag, jag läste det. Han dog i viruset och han var 80 år gammal. Okej, okay, där har vi svaret. Äldre människor har en mycket större chans att dö av ett virus, som en, eller en stark förkylning som det egentligen är. Och det är ganska logiskt. De har andra problem, de kanske har hjärtproblem, de kanske har liksom muskelproblem, vad fan som helst. Det ökar risken. Men när man en liksom medelålders frisk person, chansen att dö i viruset är väldigt litet och chansen att få viruset är också väldigt litet. För det här viruset börjar ju sprida sig i Asien såklart, Kina, och det är ju befolkning och där sprider ju virus bra liksom. Det är ju över en miljard människor som bara sprider skit. Och även där är det inte så många som har dött. Ser ni min poäng här? Vi har hypat upp det som vanligt. Är det är den nya fågelinfluensan, okej? Okay? Det är den nya svininfluensan, är det är den nya galna ko det är alltid någon så här på media, Åh, det, det, det. och alla bara det finns inget botemedel. Nej, grattis. Det har aldrig funnits ett botemedel mot förkylning. Ja men vi har ju e bisolvon, vi kan ta bisolvon på apoteket. Och det kan jag ang Jo absolut, det funkar jättebra. Man betalar överpris och så får man ändå vänta två veckor på att bli frisk. Grattis, fan vilket bra botemedel. Vi har hjälpmedel, inte botemedel. Så risken att du får det är inte så stor, okej? Okay? De har till och med karantän på de värsta fallen, okej? Okay? De har koll på den här skiten. Vi kommer inte dö av en jävla förkylningsvirus, det är inte det som kommer hända. Det är mycket större chans att vi dör av en översvämning på grund av att Greta Thunberg har rätt och vi gör bara en remixversion av det hon säger för att sen skämta bort vår framtid. Så det är mycket större chans att vi dör för att vi ignorerar miljön. Okej, okay? lite normalt när det fucking blåser varenda jävla dag är det 9 plus grader i februari. Men men, viruset är viktigare. Vi kommer alla dö av det. Det här viruset är bullshit. Det är rätt kul. Och de bara ah, vi döper det till coronaviruset för att om man kollar i förstoringsskiten då ser det ut som en krona. Inte det bra? Inte där bra? Ska vi låta oss själva dö av kronan? Kung Carl Gustav kommer ju frippa ur. Okej? Okay? Han kommer bara ja, det... Jag tänker inte låta mig dö av det. Svenska kungakronan. Nej, nej. Det måste vi göra någonting åt. Och så kommer han CP-skriva till någon och så kommer vi rädda oss. Okej? Okay? Det är fint Det är fint vi måste sluta hypa upp det här med virus. Det är varenda gång. Det finns massor med konstiga små virus och ingen pratar om det. Varenda förkylning är en typ av virus. Inte många som dör. Så sluta så här hypa upp det och vara så jävla nervösa. Och det är det som leder mig till liksom hypokondri. Och det är när man inbillar sig. Det kallas också för hälsoångest. Och när de här människorna läser sånt här. Nu kommer någon att sitta där på Aftonbladet och bara ”ah, Corona över 1500 har dött, det låter ju...” Nej vänta jag tror jag känner en symptom. Nej, kan, kan, det vara, kan det vara viruset? Och de har inte ens lämnat sin bostad på tre veckor. De bara, kan, kan, det vara, kan det vara viruset? Alltså, jag tror jag känner... Det är svårt, det är svårt att andas. Är det, är det lunginflammation? Är det, är det, är det? Och så blir de ännu mer paranoida. För hypokondriker, de som har hälsoångest, de tänker alltid det värsta. Okej? Okay? De känner det lilla minsta symptomen. Bara ah, det är lite ont i huvudet. Ja, ah, cancer. Cancer. Jag har ont i magen, jag tror jag åt... Nej, det är det ju magcancer, det är inte tacosen jag åt. Det är inte den här familjepizza jag tryckte i mig, det är magcancer. Och sitter de och inbillar sig. Och de som är hypokondriker kommer det bli lättare om media blåser upp det och alla på sociala medier bara ah, vi kommer dö av viruset, haha. Haha. Folk som är hypokondriker, de är extremt paranoida över saker, de ser alltid det värsta, de är så... Rädda för att dö så att de tror att de ska dö hela tiden. Lilla minsta grej, ja det har ruttnat inombords, det är det som har gjort. Min hjärna håller på att ruttna. Det är liksom, de, de tror det värsta, det är mest ologiska. Läkare kan undersöka dem och bara det är inget fel på dig och de bara... Nej du undersökte fel, jag har cancer, jag lovar att jag har cancer. Och de bara du har inte cancer, vi är övertygade. Vi har gjort magnetröntgen, jag har kört upp ett finger i din röv, allting är bra. Okej, okay? du inbillar dig. Men de kan inte köpa det, de som är så här paranoida, de kan inte köpa det. Och i värsta fall så utvecklas det till någon form av psykos för hypokondri. Och det är då man tror att allting ruttnar. Det är då man har så här symptomer som inte ens är logiska. Det är totalt ologiskt. Jag tror min högerarm har ramlat av. De bara, när den sitter där, den fungerar också. Du använder den just nu, du pekar med din högerarm och säger att den har ramlat av. Det är inte bra. Och de bara, ja men, men, men då? Den har ju ramlat av, eller? Och så är de jätteparanoida, de tror att de ska få hjärtattack och allt det där. Och det, är det roliga är att det härstammar ju i vanlig jävla ångest, som är liksom mer extrem. De har ju så extrem dödsångest också. Hippokondri är väldigt intressant för att många gånger så spelar det över till sociala svårigheter. Det är ganska intressant faktiskt om man tänker på det, för det spelar över liksom, de är så rädda över att få en hjärtattack bland folk och göra bort sig och ser ut som losers socialt, så att de får någon form av dödsångest hela tiden. De är rädda för att vara långt ifrån sjukhus och såna här grejer. De bara ifall någonting händer, vad kommer hända då? Kommer jag ge bort mig? Kommer jag dö inför alla? Kommer jag dö också? Och sen så spelas det över liksom. Så det går från liksom panikångest, social ångest till hypokondri och det utvecklas. Och det hjälper inte när alla blåser upp det här coronaviruset folk. Det lilla fjantiga viruset. Jag att det är så här typ, folk säger ja men det är 1500, det är över 1500, och det växer upp där. Det kommer vara 2000 i hela världen. Det bor 7 miljarder på den här planeten folk. Vet du hur många där som dör av svält varje dag? Vet du hur många där som blir ihjälslagna varje dag? Vet du hur många idioter där som trampar snett för att de ska ta en selfie vid Grand Canyon och ramlar ner och dör? Ganska många. Folk blir påkörda av bilar och dör, folk dör av naturliga skäl, folk dör för att de äter för mycket pizza, folk dör för att de aldrig rör på sig, och ändå är alla oroliga över ett jävla virus. Det farligaste du kan göra för din kropp är att sitta i en stol 19 timmar om dagen, spela TV-spel, äta dåligt och aldrig röra på dig. För det kommer, det kommer göra en enormt dålig effekt på hela ditt psyke. Det kommer utveckla en massa panik och saker för att du sitter bara och tänker saker hela tiden. Ja, jag är sjuk nu. Det är där, det är där, det där, det där. Men det roliga är att du inte har någon aning om, att sitta ner är fyra gånger farligare än att röka cigaretter. Det är det sämsta du kan göra, du kan få blodproppar och allting. Folk fattar inte det. Och det är mycket större chans att du dör av det. Sitter du i en stol hela tiden, du kommer definitivt dö i förtid. Så det sista du ska oroa dig för, är ett jävla virus. Ät ordentligt, träna lite, ha lite aktivitet, skaffa lite hobbies och sluta oroa dig över saker. Om, men om man har hälsoångest, det är lätt att säga liksom, gör det, gör det. Men de tänker alltid så här mörka banor, jag kommer dö, jag kommer dö, sån dödsångest. Vilket gör att de är rädda för att leva i sig. Det är det som är det roliga. De är rädda för att leva för att de har så enorm fucking ångest över allting. Tänk inte hur jobbigt det är bara. Man känner lilla minsta i foten, men vad var det där för någonting? Är det skelettcancer? Man andas lite konstigt en gång för att man skrattade till, vad är det där för någonting? Är det lunginflammation? Hela tiden är det någonting. Och så sitter de och googlar symptomer och inbillar sig, vänta det stämmer ju in två stycken av hundra, då har jag ju det där, bla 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 bla, och skrämmer upp sig själv ännu, ännu mer. Och sen ökar man sin hypokondri, och så blir det bara värre. Och sen media förstärker det här också, för de bara, ja men om media säger det, här. man kan ju lita på dem. Och så blir de ännu mer paranoja. Så har man hälsoångest, det man borde göra är att söka hjälp för sånt skit. Men det finns massor med behandling, man kan gå KBT behandling, När man får lära sig att tänka på ett annorlunda sätt. Vilket låter larvigt men man tränar in sitt nya tankesystem. Så istället för att ha negativa banor hela tiden och hela tiden relatera allting till sjukdomar så, så tänker man mer logiskt. bara nah, Men jag är lite andfådd för att jag sprang nu, det är ingen fel på lungorna. Man lär sig att tänka annorlunda. Man tar sitt neg negativa tankemönster och gör om till ett mer positivt, neutralt tankemönster. För de är inte realistiska i huvudet, okej? Okay? Det är det mest orealistiska ever. Hela tiden är det värsta någonsin. Och även om man ger dem statistik och även om man visar, ja, ah, 300 persdörrar av det här per år. Så chansen att du har fått det är väldigt liten om du verkligen tänker. Och de bara, nej men det har jag. Men min... Otur? Nej men det är jag, allvarligt. Jag känner ju symptomerna, det måste vara jag som är en av de 300. Det går liksom inte att resonera, för de har alltid det mest negativa och de har redan en förbestämd sammanfattning på vad som kommer hända. Det är alltid det värsta som kommer hända. Det finns inget såhär, nej men det kan ju vara de här 6000 grejerna, utan det är alltid det absolut värsta. För de har så enorm dödsångest, Så det enda de gör är att oroa sig för att dö hela tiden. Och lilla minsta grej förstärker deras troende. Ja nu dör jag, nu kommer det hända. Sånt här måste man hjälpa till med folk. Man måste försöka att inte vara en del utav det som ökar hypokondrin. För nu för tiden i samhället så blir ju allting mycket värre på grund av sociala medier. Vi förstärker folks negativa tankemönster för att vi visar att ja men jag är också lika negativ. Jag tänker lika djupt och lika dåligt också. Jag tänker lika positivt så man förstärker alla beteenden. Vilket är bra, för då kan man förstärka positivt beteende. Men vad? Vår hjärna är seriöst genetiskt kodad för att tänka mer negativt. Enligt forskning så är det mycket lättare att tänka negativt och negativa känslor är alltid starkare än positiva känslor. Det är så vi är byggda och det har ju med överlevnad att göra. Det är för att man ska tänka negativt. Jag borde inte gå för nära den där ormen. Den kommer hugga mig och jag kommer dö. Jag borde inte attackera den där björnen utan vapen. Jag kommer bli ägd. Så man har ett negativt liksom strukturellt Tankemönster för överlevnad och vår hjärna har ju inte ändrats på hundratusentals år så vi har fortfarande kvar det där att det är lätt att gå till det negativa. Så då är det mycket viktigare att man liksom bombarderar folk med mer positivitet och realism istället. Istället för det negativa, för det är redan väldigt jävla enkelt att hoppa över på den negativa banan. Så vi måste samarbeta tillsammans med sådana där grejer, det är alltid det jag pratar om. För att samhället, alla bara vi ska bättre samhälle, vi ska fixa det där, man behöver inte vara orolig över det där viruset, ta det lugnt allihopa. Chilla lite grann. Absolut, det är exakt vad vi borde göra. med grejen är att om du sitter och förstärker folks beteenden, negativa som positiva, det påverkar samhället också. Så man kan, man kan liksom inte sitta där bara, men jag är inte den som gör det. Men nej, okej, okay, absolut. Vi säger det, men du pratar ju med folk och är negativ och sen är de negativa och sen så blir ni supernegativa. Och man vet inte när man pratar med folk, man vet inte vad de har gått igenom eller hur de är som person. Man vet inte hur de kommer tolka negativa saker. De kan se extra känsliga på grund av att de har hälsoångest. De är liksom hypokondriker. Vem vet liksom? Så det gäller att vara lite försiktig och känna av, ah, baban, nu ska vi vara bättre här. För ett bra samhälle, det är liksom gjort att vi alla ska hjälpa till. Man kan inte säga typ vad spelar det för roll om jag är skillnad? Nej men det är jättebra för att om du säger så kommer nästa person säga vad spelar det för roll ifall jag är skillnad? Och sen säger alla likadant för alla förstärks ju gör det här negativa, det finns ingen mening bakom saken. Och i slutändan så är det ingen som gör någonting. Men som sagt, vi är grundade till att gå på det mer negativa. Vilket var en positiv grej när vi skulle överleva förr. Missa vad, vi bor ju i betongbyggnader nu, allting är enkelt och vi måste inte undvika björnen. Så istället det folk gör är att undvika Sitt psyke. Det är det här folk har börjat med nu. Så istället för att säga nej, men jag är inte deprimerad, nej, jag är inte hypokondriker, nej, jag har inte panik, jag... Jag, jag har bara varit med om det och det, jag, det är för att det är så här och... Det är för att samhället ser ut som det gör, visst, skyll på samhället men du är en del av faktorn också. Du måste hoppa in i ditt huvud och se hur fan du tänker igenom saker. Det är väldigt viktigt. Och om du inser vänta lite, det kanske är sant. Men jag tror inte jag klarar det själv. Då måste man våga söka hjälp och man måste våga prata ut om saker för du kan inte göra det på egen hand. Det här skiten om att alla är starka ensamma, det, här, det kör ju kvinnor med nu. Vi är så starka, vi kvinnor klarar oss själva, vi är starka. Ingen är starkare ensam. Vi människor är sociala djur. Och det har vi alltid varit. Vi har utvecklats till sociala djur för överlevnad. Det handlar om samarbete. Det var för att vi mer effektivt skulle samla ihop mat och det här går tillbaka två miljoner år när vi blev Homo Erectus som det heter och det betyder alltså när vi kunde stå upp. Så vi gick från Homo sapiens till Homo Erectus och när vi började stå upp så kunde vi också börja kasta. Vi kunde börja kasta sten och vi kunde börja kunna kasta spjut för att lättare kunna jaga. Men det krävdes också att vi samarbetade så vi kunde gå runt buffern och liksom fånga den i en cirkel. Så vi har utvecklats till ett socialt djur för samarbete. Oftast för vår egen vinning, det är ganska egoistiskt, det är för att alla skulle kunna äta. Men vi alla hjälps åt hela tiden, så vi är väldigt sociala på det här sättet. Och vi blir bättre och starkare, vi blir bättre på att jaga, vi blir bättre på att kommunicera när vi använder det i en grupp. Än att vi bara sitter och tänker negativt själv och säger nej men jag är stark ändå. För du är inte stark ändå. Du har massor med problem och du har inte gått igenom någonting utav dem. Du har inte bearbetat några av din liksom, du har inte bearbetat din hälsoångest, du sitter fortfarande och läser om coronaviruset att det är över liksom. Du håller fortfarande på med exakt samma sak Så säg att du är stark själv, jag, vet inte, jag håller inte med om det För du har inte förbättrat någonting, det är inte att vara stark själv man måste, ta, man måste göra framsteg för att vara stark Och jag tror inte du kommer kunna göra det här på egen hand, för det är ganska uppenbart här Det är inget fel att erkänna att man behöver hjälp Många skäms av att söka hjälp, men det är så pinsamt, alla kommer döma mig Och har man hälsoångest, då är det väl, liksom, är det väl ännu värre då har man redan ångest över generella saker och det kommer ju inte vara enklare när man söker hjälp. Men man måste ju våga acceptera, vänta lite jag behöver hjälp och det, det, det är så det är faktiskt. Och då kommer det fungera för då kommer man ha folk som, som ger en stöd och bara, men jag vill att du ska bli bättre och du vill att du ska bli bättre. Det viktigaste är att man själv vill också. Men den här jävla illusionen om att Nä, vi är starka på egen hand, det är vi inte alls. Varför tror ni folk hänger på sociala medier hela jävla dagen och skriver deras åsikter och hoppas på bekräftelse? Det är för att vi är inte starka själva. Vi är inte starka i vår egen åsikt. Vi vill att folk ska säga ah, men du, du är så jävla smart, du tänkte bra där, det är skitbra att du tänker så. Äntligen, jag håller med dig. Och då, då får man bekräftelse. Och så tänker man att ah, jag är i den sociala gruppen igen. Vad bra, vad bra. Och sen bullshittar man, jag är stark själv, två minuter senare. Tycker ni också om det här? Vi är inte starka själva, okej? Okay? Tillsammans är vi starka. Och då kan vi göra skillnad också, då kan vi ta bort den här paranoiditeten, är det ens ett ord? Vi kan ta bort det paranoida i samhällsstrukturen om vi tillsammans kämpar för det. Och det är allt jag har att säga från dagens Uttercast. Dagens Rantcast, menar jag inte det? 139 episoder, det är rätt nice. Skriv vad ni tycker i kommentarerna. Lämna en kommentar om vad ni tycker om alltihop som jag har sagt, eller hur livet går liksom. Jag vill veta hur läget är för att jag genuint bryr mig. Jag säger inte bara det utan jag vill, jag vill gärna snacka med er, det är jävligt kul faktiskt. Och det är jävligt intressant att se om ni har gjort några framsteg, eller om ni behöver hjälp att göra framsteg, för att jag hjälper alltid till om det är någonting, absolut. Så lämna en kommentar och följ mig på Twitter också, spelande Uttern, för att jag börjar tweeta mer. Och jag behöver ju bekräftelse, för att jag är inte stark själv. Så att jag vill att ni fucking följer där, länk i beskrivningen, och det kommer bli nice. Sen får vi höra i nästa Uttercast, när den kommer upp, får vi helt enkelt se. Det är ju inget schema, utan det blir lite random. Så ha tålamod ifall det liksom går typ nio dagar och ni sitter där och bara Vad fan har han inte laddat upp någonting än för? Har han lagt av med Youtube? Jag har inte lagt av med Youtube, okej? Okay? Ibland blir det segt, för att jag vill ladda upp någonting av värde också. Jag tänker inte bara pumpa upp med reaktionsvideo på hemlig beundrare och bara “ah, han gjorde bort sig fast jag var en stor idiot när jag var med”. Jag tänker inte göra såna grejer. Så jag vill ladda upp någon form av innehåll, så det är allt. Ni får det så bra helt enkelt, och vi hörs när vi hörs. och då.